Ställ upp en formell förberäkning av volymen V av nedanstående föremål. Börja med A, så har vi volym av cylinder. Ser vi? Cylinder, så att det inte är cirkel. Så har vi radien upphöjt till 2, multiplicera med H, multiplicera med Pi. Så har vi radien upphöjt till 2, det är AR, men höjden är också R, multiplicera med Pi. Så har vi radien upphöjt till 3, multiplicera med Pi. Så, halvklot nu då. Radien, volym på halvklotet, så har vi också radien R. Så har vi volym på en klot är ju 4 multiplicera med R upphöjt till 3 multiplicera med P genom 3. Men då har vi en halv klot, så dividerar vi också med en halv. Vi dividerar med 2 menar det. Så 4 R upphöjt till 3 pi genom 3 multiplicera med en halv. Vi byter platsen där. Så den här blir 2. Så har vi 2 R upphöjt till 3 pi genom 3. Och sen vi ska ha addera den. Så har vi volymen då i A. Figuren A, så har vi R upphöjt till 3 multiplicera med P addera med 2 R upphöjt till 3 P genom 3. Så om vi har en hel och 2/3, så har vi en hel och 2/3. Om vi förlänger den här med 3, så har vi 5/3. Så har vi 5 R upphöjt till 3 P genom 3. Nu ska vi titta på B. Då har vi cylindern då igen. Så har vi R upphöjt till 2 multiplicera med P multiplicera med H. Den där har vi. Och sen volymen av kon. Så har vi R upphöjt till 2. De har samma R. Radien då. Multiplicera med P multiplicera med höjden då. Dividera med 3. Så. Volymen på B är ju R upphöjt till 2 multiplicera med P multiplicera med H addera med R upphöjt till 2 multiplicera med P multiplicera med H genom 3. Så har vi en hel addera med en tredjedel. Så om vi förlänger den med 3, så har vi 4 radien upphöjt till 2 P H genom 3. Och det skriver jag här då. Här. Volymenheten. Volymenheten.